Så, då rullar bandet. Hej, välkommen. Hej, hej. Hej, ska vi börja med att du berättar vem du är? Ja, jag heter Leon Fuchs. Jag bor i Malmö och jag jobbar som busschaufför. Är även domare på min fritid. Innebandydomare. Och är det någonting om din bakgrund som du vill ta upp själv innan vi sätter igång och börjar prata om det? Varför vill du göra det här förresten? Jag tror det är rätt så viktigt att berätta för det är ju inte bara de som drabbades under kriget som ja, hur ska vi säga, jag kan ju inte säga att jag kan jämföra mig med det min far åkte ut för, men jag Nej. drabbades ju ändå på något sätt Ja. via hans psyke, om man säger. Ja, okej. Okay. Och det är precis det som är syftet med de här Just det. samtalen, att höra barnens berättelse, din berättelse den här gången. Och att det också, om jag får önska någonting, så är det att du orkar vara lojal med din berättelse, inte med pappas berättelse. För som barn vill Ja, man ju, nej, det man är vill ju gärna vara lojal med sina föräldrar, in i ja. döden höll jag på att säga. Men det här, ett sätt att försöka bryta den lojaliteten, den kan ju finnas kvar för all del, men man måste också ibland kunna säga, men så här var det, så här blev det för mig. Att Just man det. är lojal med sig själv. Du måste stå på din sida, så att säga. Om du förstår Ja, vad jag menar. Och det, absolut. ja. Absolut, Så såklart. det är precis syftet. Det tycker jag var jättefint formulerat av dig. Men ska vi börja någonstans runt pappa då, låter det som. Vem han var, vad han hette och var han kom ifrån och så vidare. Han hette Benno Fuchs. Det stavas inte riktigt som jag gör just nu. Det var Nej. Fuchs. Det är Ja, Fuchs. Okay. en förpolskning av den tyska Fuchs, då, Ja. Fuchs. Ja. Han föddes i Łódź i Polen 1921, den 13 augusti. Han var minstingen i en familj utav, ska vi säga, fem barn och två vuxna. Fem Och, barn, två vuxna, sju stycken i ja, familjen, ja. ja Och och de, han var minst. han var minst, ja, och de var ortodoxa också, chassidim då. Ja. Så att han hade PS och hela kittet. Ja. Allt han innebar. Så att, Ja, och var hela familjen ortodox och höll kosher och gick i kjol och så vidare? ja, den uppfattningen fick jag av det han har berättat för mig. Så att, ja. Så han växte upp med de här tinningslockarna med pejs. Ja. Har du sett bilder på det? Har du sett pappa Du, i den? tyvärr, där finns inga bilder Ingenting förvarade alls. kvar. Så jag har Nej. ingenting. Men han har Det berättat. han har berättat det för mig. Det som jag kan tycka är lite anmärkningsvärt, som faktiskt inte jag har berättat någon annanstans, det är faktiskt att han berättade för mig att varje gång han gick till synagogan så gav han pengar till de fattiga också. Han skänkte alltså pengar, vilket jag tycker är lite anmärkningsvärt, med tanke på att de var ju inte välbärgade själv. Nej, var de fattiga? Nej, jag kan tänka mig att de låg i någonstans där mitt emellan. Vad Och, gjorde farfar och farmor, vet du det? Vad jobbar de med? farfar var, han byggde skor, alltså övre delen av stövlarna. Jaha, okej. Även det är lite udda, va? Men det Ja. gav ju honom pengar och mat på bordet. Ja, Så att, okej. och farmor var ju då, Feiga hette hon kan jag berätta, och Ja. farfar hette Menachem. Menachem, ja. Eller Mendel som de hette också på jiddisch Ja. då. Ja. Feiga var då hemmafru. Okej. Okay. Och hur många bröder, hur många systrar var det till Han pappa? hade en storebror, Shmuel, och så hade han två stora systrar. En hette Ester Malka och en Mindel. Och så hade han en storebror som jag då fick namnet efter. Leon. Ja, Leon faktiskt. Men han kallades för Lemmel då på Ja, jiddisch. Lemmel. Ja, just det. Okej. Okay. Och det jiddisch var språket hemma då? Ja, uteslutande faktiskt. Uteslutande. Ingen polska?
Nej. Det... Nej. Min farsa kunde polska, men det var inget. De pratade bara jiddisch hemma. Ja, och umgicks kanske mest med andra judar, eller? Ja, det förutsätter jag. Ja. I och med han gick till synagogan och så, ja, eller så ja. Är det ju. De var och i de den. Hade ju faktiskt en rätt så stor koloni med, av judiska invånare i Lodz. Ja. Jag tror de var runt en tredjedel, om inte jag minns fel. Ja. Utav de 200 000 som fanns då. Ja, vad som fanns då, exakt. Ja. Vad händer sen då med, om vi håller oss till pappa, för vi ska ju fram till dig så att säga, så vi behöver inte kanske fördjupa oss i alla detaljer, men... Ja, han råkade ut för, eller rätt sagt, hans storebror Smull fick tuberkulos när han var 10. Detta var 1925. Ja. Han dog tyvärr av det, 10 år gammal. Ja. Det var ju kanske det mest dramatiska innan kriget började. Mm, sen säkert. När väl 39, som vi alla vet, startar ju kriget september. Ja. Och februari 1940 så skapades ju gettot. Gettot, ja. Och de hamnade där på en gång, eller? Ja, det gjorde de. Deras lägenhet hamnade faktiskt i gettot redan från början. Så de behövde aldrig flytta. Nej, de var där. Ja, däremot så fick de ju fler människor i deras närhet. I och med det blev mer trångbott ju. Ja. Så de fick en mor och en dotter. Som flyttade in i deras lägenhet, ja, då? Ja. Och hur stor var lägenheten, vet du? Det har hon faktiskt aldrig berättat för mig. Så det här är 40, gettot organiseras. Blir det svält och sånt där med en gång eller kommer det gradvis? De var utan mat ganska snart, alltså snarast kan man säga. Jag vet, han har faktiskt aldrig berättat mig hur de fick sin mat, men däremot de som fick arbete i de här fabrikerna, de fick ju såna här matkort och ransoner. Just det. Och de enda som jobbade var ju då min pappa och hans bröder och så hon Mindel då. Som var sköterska. Men det var hon ju redan innan kriget. Så att hon bara fortsatte i yrket. Så att de som inte jobbade var ju då. Eller som inte fick någon matranson. Det var fick ju Fega mamman och Ester Malka. De två fick ingen ranson. Nej. Och pappa då? Vad gjorde han? Han fick han jobba? För han var ju inte så gammal. Du menar... Din Mendel, pappa? Eller? Nej, ja, min pappa. Pappa. Han alltså, var precis fyllda 18 när han var så pass gammal. Okej, okay, ja. Så han var också accepterad att jobba och därmed forma ransoneringskorten. Ja. Jag förstår. Precis. Och vad gjorde han då i gettot, pappa? Han jobbade i sin fars fabrik. Ja. Och vad var det för fabrik? Det var precis som innan de gjorde skor till de fortsatte. Istället för egen vinning så blev det till tyskarna. De gjorde de här stövlarna. Ja. Och jag tror även i den fabriken gjorde de även någon sån här innerstövel för att hålla värmen. Något foder. Ja, precis. Ja. Vilket är ju bra med tanke på det som hände i Ryssland. Så. Ja, just det. Men vad händer sen då? Hur går det för pappa? 1942, då de stora problemen började på riktigt, då... Den första som dog i familjen i gettot var ju då Fega. Eftersom hon hade någon ranson så dog hon av svält till slut. Mamma. Ja. Jag tror det var hon dör av svält. Ja. Farfar kan inte hålla henne över liv alltså med sin mat. Min pappa har berättat, så jag kan inte alla detaljer just kring hur hon dog. Va? Men hon var som så att hon gav, detta har hon berättat för mig då. Va? Ja. Hon gjorde maten till dem och allt det de åt, det som blev över fick hon ta då. Ja. Och eftersom hon fick allt mindre, eftersom det blev allt mindre mat, så till slut så blev det inget alls. Så hon svalt ihjäl kan man säga. Ja. Och Mendel, som då var nästa person att gå bort, var han blev misshandlad av de tyska soldaterna. Till döds, ja. Han blev misshandlad till döds. Ja, och vänta ett litet tag här nu. Nu är jag lite förvirrad. Mendel är din farfar. Farfar, ja. Ja. Så först farmor, sen farfar. Han misshandlas till döds.
Och vet du, fanns det någon så att säga anledning eller? Ja, faktiskt. De hade ju ett lager av läder för att kunna göra de här skorna. Och allt eftersom kriget gick och det gav mat på bordet så misshandlade de honom och ville ha mer läder hela tiden, de här officerarna och eventuellt då soldaterna. Så till slut så fanns det inga läder kvar och de misshandlade honom till döds. Tyvärr. Ja, verkligen. Grymt. Och detta gjorde de inför hela familjen, misshandlade dem till döds. Hemma i lägenheten. De kom Ja. hem. Så Eller i dess närhet. pappa såg det här också. Ja, det gjorde han. Har han kunnat berätta om det här för dig någon gång? Ja, det har han gjort. Och det har varit rätt så, han kunde inte berätta mer än en längre period. Alltså, just när det gäller hans pappa och mamma så Ja, det blev för det mycket. dröjde bara en 10 minuter så började han gråta, Ja, sen så klarade var han det. inte av det mer. Nej, inte att undra på. Men vet du hur han blev misshandlad? Var det med gevärskolvar? Var det med Det piskor? Var har det han med inte hundar? berättat. Nej, det har Det han har inte han inte berättat. berättat. Bara att han blev misshandlad till döds. Så jag Till förmodar att det döds. var med verktyg eller olika tillhyggen då. Grymt. Ja. Blir de begravda, din farmor och farfar? Ja, på USGen, om du vet vad det är. Det En är sån där ju en sajt. databas. Ja, en databas som man kan leta då, och det som hände i kriget. Och där finns faktiskt registrerat att bägge två hade dött hos någon läkare eller någonting sånt där, som kunde kolla att de var döda, så att säga. Så att det finns registrerat. Och huruvida de begravdes, ja, det har han inte berättat faktiskt. Men jag förutsätter att det blev ju någon sorts, ja, de begravdes väl ovanpå varandra på den begravningsplatsen i Lodz. Det förutsätter jag. Det är dock inte bekräftat. Det finns Nej. inte skrivet någonstans. Så att, Okej, så farmor och farfar då, eller pappas föräldrar, har nu dött båda två, eller mördats i det ena ja. fallet och svultit ihjäl i det andra fallet. Och Precis. det är 1942, 43. Två, ja. Sommaren 42 var det. Ja. Och vad händer sen? Nästa som fick ett grymt öde var Mindel, den största Är det syrrande? systern. Mindel? Ja, precis. Hon var sköterska. Hon blev skickad till Chelmno. 12 september blev hon skickad. Och vi vet tyvärr alla att de blev gasade ihjäl med sådana här lastbilar. Lastbilar, ja. Det Ja. var ett förintelseläger. Det var ett Chelmno. förintelseläger. Var det nära Lodge, eller är det... Ja, ganska nära. Så det var... Jag är inte exakt hundra på Nej. hur långt det var, men det är ungefär 70 kilometer tror jag att det var. Ja, så det är rätt så nära. Och där Ja. gasas hon ihjäl då i en sån där Ja. lastbil. Ja. Eller Yes. med en lastbil kanske. De Ja, det var ledde väl avgaserna så in, att säga. ja, de ledde in avgasen. Och nu är de ju bara tre kvar i familjen och det är Ester Malka, Lemmel och min far som är kvar i livet efter 1942. Just det. Den Ett år första senare. hade ju dött i TBC när han var 10 år. Ja, precis. Exakt. Så de är tre kvar och de är i gettot alla tre. Yes. Håller de ihop där? Ja, de lyckas på något sätt hålla sig kvar vid liv och arbeta. Jag vet inte exakt vad som händer mellan 1942 och 1944. Har jag faktiskt ingen Nej, aning vad som händer. men Det vet har du om han de aldrig berättat. bor de? Nej. Bor hon kvar i den lägenheten? Ja, så vitt jag vet och det han har berättat för mig så har de inte förflyttat sig därifrån. Nej, okej. Vad hände 44 då? Augusti 44 så bestämmer ju tyskarna att de ska likvidera det här gettot. Och augusti 44, någon vecka in i augusti där, blev de skickade alla tre till Auschwitz. Oj. Så alla tre De blev blev skickade dit. deporterade alltså. Ja. Och med de här godsvagnarna och Ja. sådär. Ja. Är Och de vid liv när de kommer fram till Auschwitz, alla tre? alla tre är vid liv. Och han har själv berättat att de hamnade i en sortering, alla tre. De blev separerade från sin syster
Ester Malka då, va? Okay. Och någon läkare eller officer där sorterade både Lemmel och min far att jobba på. Jobba. Medans Ester Malka, hon har berättat detta för min far, så detta är tredjehandsinformation, att det kan man nog lita på. Ja, hon hade faktiskt en tatuering på sin underarm, på vänster underarm, så att hon måste ha överlevt. Men hon har berättat att hon först blev sorterad för att bli likviderad med en gång, gasad av. Men på något sätt så lyckades hon ta sig över till det andra ledet. Jag vet inte hur hon lyckades med det. Till rätt sida, ja. Men hon överlever också den selekteringen då? Ja, det kan man säga. Mm. Så att, och någon vecka in i vistelsen i Auschwitz så dör Lemmel. Någon hade dödat honom med en hammare i huvudet. Ja, vem? Ja, troligtvis av någon annan fånge. Någon annan fånge dödar honom. Och vet man motivet till detta? Skulle han ha mat? Skulle han ta maten? Eller var, ja, en, det, de, eller var det någon svartsjuk i historia? Eller vad fanns det? Ja, alltså, ja, men det finns ju många skäl. Och, det låter ju knäppt, men i en sån där situation finns det ju många skäl att vilja ta livet av varandra. När det gäller maten så... Men då var det maten. Det, alltså överlevnad, det kan man inte... Man kan inte själv sätta sig in i situationen att inte kunna äta. Sådär, va? Så att, nej. Ja, men han dödas med en hammare. Och när du säger av en annan fånge, var det av en annan judisk fånge? För de var väl ihop? Det vet jag faktiskt inte. Det har, eftersom de inte vet om det var som gjorde det. Så... Nej. Och pappa då, tvingas han uppleva det här när brorsan... Han bara ser honom död på marken. Med en hammare. Han upptäcker honom död. Oj. Och... av alla syskon han hade så var det han berättar varmast om Lemmel. Ja. Därav namnet jag har fått då. Det tog honom väldigt hårt det där faktiskt. Ja. Uppenbarligen. Ja. Så att, ja. Ja, det var tydligen en tragisk upplevelse det där. Eller uppenbarligen. Ja, det är tufft. Det är supertufft. Ja. Och hur går det till när... Är vi framme vid befrielsen redan eller blir det förflyttningar och grejer? Nej, så snabbt detta var bara början faktiskt. Detta var bara början. Han, en eller två veckor in i vistelsen i Auschwitz så blev han var ett upprop i baracken att de skulle jobba på en fabrik någon annanstans i Tyskland. Och då hamnade han i ett ställe som heter Brunswick. Det var en lastbilsfabrik. Kommer inte ihåg vad den hette. Nej. Jag minns inte, men han hamnade i alla fall i ett arbetsläger där. Augusti, i mitten av augusti någon gång i 44. Och han har berättat att resan från gettot till Lodz var hemsk med tanke på att de fick stå upp hela från vägen. Från gettot till Auschwitz menar du? Just det, till Auschwitz, ja. Var hemsk. Ja, den var hemsk. Ja, men resan från Auschwitz till Brunswick var ännu värre. För där hade de redan börjat bli sjuka och undernärda. Och, han berättar för mig att han fick stå bland döda och hela vägen till det här läget. Uppe på vagnen alltså? Inne i vagnen? Han stod upp bland döda? Ja. Vi kan inte sätta oss in i Nej, den situationen. Nej, den är svårsmält. Ja. Den är svårsmält, ja. Okej. Okay. Och där ska han jobba. Och ja, kan... fram till mars ungefär. Ja. Mars 85 jobbade han på den fabriken. Ja. Och anledningen till att den stängdes fabriken, det var allierade bomba fabriken. Okej. Okay. Ska de ut och marschera nu då? Dödsmarsch. Nej. Nej. Det var faktiskt inte det som hände, utan det blev ytterligare en resa i din tågvagn. Jaha. Och den här gången till? Där blev de skickade till Ravensbrück först. Ja. Ett kvinnoläger, om inte jag minns helt fel.
det stämmer. Där fick de inte plats. Nej. Och där fick de stå kvar i vagnen i ja. Värmen faktiskt, eftersom det var sommaren över. Oj. Eller ja, sommar, det var ju... Ja, men det var på väg. Ja, det var på väg dit och det var... Vår. Det, vår. Berättade, det var hemskt alltså. Ingen mat. Nej. Bland döda fick de stå kvar i vagnen och sen blev de skickade iväg till ett ställe som hette Veblen, ett koncentrationsläger. Och där hamnar han från mars någon gång, eventuellt april 45 till slutet i maj. Ja. 2 maj blev han befriad. Där blev han befriad. Och av vem då? Vilka soldater är det som... Amerikanerna blev det. Amerikanerna. Mm. Och vilket skick är pappa i dem? Han har berättat för mig att han de två sista veckorna fick de varken mat eller, eller vatten utav tyskarna. Så att, där fick de klara sig själva. Så han var risig. Inte i speciellt bra skick. Kanske väldigt dåligt. Och hur hamnar han i Sverige? Via Röda Korset. De vita bussarna hade redan givit honom en sån här, alltså några lådor med burkmat och så här. Ja. Men han fick inte följa med de vita bussarna av någon anledning. Men han blev hjälpt av amerikanerna ett tag. Ja. Just innan svenskarna faktiskt kom igen, Röda Korset. Okay. Och denna gången fick han följa med. Och det är också i juni ungefär, va? Ja, och det är också de vita bussarna. Nej, det var inga vita bussar. Jag var, var det de så kallade vita båtarna kanske? Det var ju... ja, ja, men det var massa båtar som kallades för de vita båtarna faktiskt. Han fick åka från där. Lübeck till Trelleborg. Ja, Lübeck. Ja, kan vara det. Men det är du och så kommer han till... Jag ska bara göra en kort fråga. Det du nu har berättat, det är ju såklart uppgifter som du i första hand har hört från din pappa, gissar jag. Och då är min fråga om han berättade mycket när du var liten eller om han sparade tills du blev äldre eller hur förhöll han sig till sin berättelse och dig? Det var faktiskt, han berättade mest på när jag var liten, liten grabbar. Det blev faktiskt mindre och mindre ju äldre jag blev. Mm. Och var det du som frågade eller var det han som behövde berätta? Vi kände, alltså jag kan inte, jag minns faktiskt inte. Jag tror han berättade spontant själv faktiskt. Ja. Minns du hur det kändes för dig? Ja, jag blev ju jätteledsen när han blev ledsen. För jag, alltså, han var ju min hjälte så att jag förstod inte då varför han grät. Men idag förstår jag såklart. Men då så förstod jag inte. Nej, men hur gammal är du? 5, 6, 7 år eller vadå? Ja, ungefär. Det var ungefär fram till vi flyttade till Israel 75, berättade han för mig. Så jag var 88 år ungefär, så berättade han som mest. Till det kan man ju inte förstå varför ens föräldrar gråter och är ledsna. Det är inte lätt för ett barn. Nej. Men vem, och du blir ledsen, han är ledsen. Vem tröstar vem i det läget? Han drar sig undan. Han när han väl börjar gråta så drar han sig undan. Då vill han inte, då vill han inte vara i närheten av mig. Alltså. Så att jag fick aldrig någon möjlighet att trösta honom. Nej. Och han tröstar inte dig heller följaktligen. Nej. Jo, nej. Hur ofta förekom det här skulle du säga? Var det så där liksom till söndagssteken eller var det, förstår du vad jag menar, fanns det en rutin eller kunde det bara puff helt plötsligt så poppar upp och sådana? Uff, ja, så jag minns inte det. Nej. Ja, det kunde vara att det, han mådde ju som sämst på nätterna ju, så att jag får med att det var på kvällarna han började så smått. Hade han mardrömmar? Ja. Så att han skrek? Nej, jag har fått reda på detta efter att det var på nätterna han mådde dåligt. Han kunde inte sova, så det gick nej, inte. Nej. Han började bubbla för mycket för mig. Ja, så. Han ältade. Men det var ingenting som riktigt läckte in i ditt pojkrum, så att säga, där du låg och sov, om jag förstår det rätt. När han började berätta. Då, så inte... Ja, mer än givetvis, mer än när han berättade. Men det var relativt ofta låter det som, utan man behöver inte ta fram kalendern och säga att det var varje söndag, men det kom relativt ofta.
Ja, han kunde behöva lätta sitt hjärta, kändes det som. Hon Ja. måste berätta det för någon. Var du enda barnet? Eller är du Nej, enda barnet? vi var tre stycken som bodde hemma. Ja, men vände han sig till dig i första hand? Ja, han berättar faktiskt en del för min syster, min mellersyster också. Susanne heter Ja, hon. ja. Han har berättat lite för henne också. Ja, men Och för mer. min stora syster också. Så att, Ja. vi, han berättar för oss alla tre. För alla tre, ja. Kommer du ihåg någonting som han berättade som har fastnat? Ja, framförallt färden alltså på de här tågresorna när de satt i vagnen. Det var det han Ja. tyckte var hemskt och värst av Ja. allt faktiskt. Ja. Sedan såklart också när hans far blev misshandlad till döds såklart. Det tyckte han Ja. också var väldigt traumatiskt. Ja, och hans bror som blir slagen med Ja, hammaren. just den incidenten berättade han faktiskt för mig. Det var för min syster han berättade det. Det var inte till Ja, mig. nej. Så att, nej, det var inget roligt att se honom gråta faktiskt, det kan jag säga. Jag blev väldigt ledsen när man, till och med när man tänker tillbaka på det så blir det lite så Ja. jobbigt faktiskt. Ja, det förstår jag. Det är klart det. Men vad är det som är, om jag frågar så här, Leon, vad är det som är jobbigt? Var det att pappa var ledsen eller var det att du inte fick trösta honom? Det var nog en kombination. Alltså jag kan inte säga direkt att jag kommer ihåg hur det kändes. Bara att jag Nej. blev ledsen och tyckte Ja. allting var så jättekonstigt. Ja. Jag fick ju liksom inget sammanhang till varför han var ledsen på något sätt. Alltså Nej. jag... Och mamma då? Grep inte hon in och hjälpte dig på traven att förstå? Nej, faktiskt inte. Det gjorde hon inte alls. Hon var passiv. Jag tror att hon måste ha varit medveten om vad som har hänt, för att hon var ju ändå hennes närmaste, eller hans närmaste, Ja. men jag vill inte påstå att hon tröstar mig direkt. Det gjorde hon nog inte. Nej. Inte vad jag kan minnas i alla fall. Var hon lojal med honom i den situationen, skulle du säga? Ja, det förutsätter jag. Ja. Och du och dina, du har två syror va? Kunde ni hjälpas åt och liksom pussla vidare på egen hand som barn ibland gör kanske? Nej, inte mer än att jag bråkar ju mest med Susanne såklart, mellersta närmaste. Men Sippan, vi pratar jättemycket med varandra och då kom ibland upp det här med hur farsan mådde faktiskt. Det kunde hända. Ja. Vi anförtrodde oss väldigt mycket till varandra, jag och min stora syster då, men Ja. hon heter Tsipora, kan jag Ja, berätta. se på det. Ja, det är fint. Ja. Fega. Min fars mor då, min farmor då, Ja, hon hette farmor. ju Fega, men egentligen Tsipora. Ja. Det har min syster då fått namn Är efter. det sång eller vad betyder se på hebreiska? Det Eller är det betyder blomma? fågel. Fågel Alltså det betyder är det. fågel, ja, fege. Ja. Ja. Då hänger det ihop. Jo, Just jag det. tänkte på, apropå jiddisch, pratade pappa jiddisch med dig? När han Aldrig. började? Nej. Aldrig. Han Lärde sig, han pratade lärde sig svenska? danska med mig faktiskt. Dansk? Jaha. Ja, jag är född Varför? i Köpenhamn, så att det var Aha, en... Det... han kom inte till Stockholm alltså? Nej. Från Tyskland? Nej, han hamnade i Trelleborg Ja. och så då vidare uppåt mot Småland. Ja. När han friskförklarades, Ja. vidare upp till Dalarna. Och så Ja. därifrån då 46 så blev han Ja. friskförklarad helt och hållet. Ja. Fick arbetstillstånd också, så att därifrån då så drog han sig neråt mot Ja. Skåne igen. Och hamna i Malmö. Danmark. Ja, men Nej, du Malmö sa först. ja, Malmö först. Ja, Och sen blev det Danmark ändå. 47, 47 hamnade han i Malmö på Kockums Ja. bland annat. Ja. Jag jobbade där som svetsare faktiskt. Han lärde sig ett nytt yrke med andra ord. Ja, faktiskt. Det var ju bra gjort. Ja. Nej, Men, så han pratar inte jiddisch med dig, men han pratar danska. Jag förstår inte riktigt det. Om ni bor i Malmö, varför pratar han danska för? Ja, då kan jag förklara hur det hamnade. Ja, Han tack. åkte till Israel 58, till en Ja. kibbutz Ja. och träffade min mor där i Ja. Israel då. Okej. Okay. Och
när de sen flyttade tillbaka till Skandinavien och först i Sverige eftersom han hade en anknytning till Sverige. Ja, just det. Men han, innan han träffade min mor hade han tydligen inte varit fullt laglydig så att säga. Så att han hamnade i fängelse lite grann där. I vilket land är vi nu? I Sverige. Detta var vad var han dömd för? Urkundsförfalskning, bland annat av det jag kunde hitta bland papperna i svenska stadsarkivet. Då, va? Aha, ja. Är det bedrägerier eller vad är det för någonting? Pengar? Ja, det handlar om pengar lite grann. Ja. Det står faktiskt inte förklarat vad exakt vad som hände. Så jag har faktiskt inga uppgifter om det. Nej. Men han satt han inne? Ja, han gjorde det. En eller två månader satt han inne. Mm. Och efter det så flyttade de till Danmark. Och nu är vi 59. Ja. Så vi bor i Danmark från, eller familjen då, från 59 till 75. Okej. Okay. Och då hamnar jag ju mellan där ju, när jag föddes 66 då. Ja. Så en del av de här åren som du pratar om, då var ni i Köpenhamn när pappa berättade de här hemska historierna för dig och dina systrar. Ja, då förstår jag. Ja. Vet du någonting om hur han klarade av att sitta i fängelse, han som hade så hemska erfarenheter från nazisternas fängelser? Var det någonting som spökade när han satt i ett svenskt fängelse? Det har han faktiskt aldrig berättat för mig. Han har inte berättat för mig att han satt i fängelse överhuvudtaget. Inte det heller, nej. Skämdes han för det kanske? Ja, troligtvis. Jag har fått reda på detta i efterhand. Jag konfronterar faktiskt min mor för då när jag fick reda på det, om hon minns någonting om det där. Ja. Eftersom hon faktiskt var gift med honom under den tiden. Ja. Och ja, det gjorde hon faktiskt. Hon kommer ihåg det, för hon fick sitta i en cell vid sidan om, fast med en öppen dörr då, va? Ja. Så hon fick sitta där i två månader tillsammans med honom, eller vid sidan om. Jaha. Så hon fick gå och komma och gå som hon ville. Men det förstår jag inte. Var hon medskyldig eller var det som sällskap för pappa eller varför? Hon kunde inte språket och kunde inte ta vägen någonstans. Så att hon kunde inte dansa. Hon fick tydligen lov att göra det. Så att det låter också jättekonstigt. Men det låter lite udda kanske. Men ja. Men okej. Okay. Hur de träffas i Israel sa du? 75? Nej. 58. Ja, förlåt. 58. I slutet av 58. Ja, och var i Israel? Tel Aviv. Och är det kärlek vid första ögonkastet eller är det lång och enträgen? Ja, det verkar så. De hade inte umgått speciellt länge innan hon var 17 år när hon blev bortgift. Ja. Och var pappa fortfarande en ortodox jude vid det här laget? Nej, han släppte faktiskt sin religion mer eller mindre när han blev befriad. Ja, han lämnade den i Auschwitz. Ja, han... Det var inget... Han ville inte mer, verkade det som. Uttryckte han någon gång om han var arg på Gud eller besviken på Gud? Eller? Nej, om han brottades med Gud och så vidare? Nej, han förstod inte hur Gud kunde tillåta att så många blev mördade. Va? Så nej, såklart. Han släppte det helt och hållet. Ja, så de träffas där. Du sa att han hade varit uppe i, jag blev bara lite nyfiken, Dalarna i början där. Vad hade han gjort i Dalarna, pappa? Nej, det var väl olika sådana här uppsamlingsläger. Sanatorier och sånt där. Ja. Ja. Okej, okay, och sen kommer de till Sverige då, efter ett tag. De gifter sig i Israel. 58, ja. Rätt så snabbt. Hon är 17, pappa är... Hur gammal är pappa? Han är 37 eller 36. 37 är han nu. Och vad tycker hennes föräldrar om det hela? Det har jag faktiskt aldrig frågat dem. Däremot så blev det en dispyt direkt efter giftermålet. Så att vi besökte inte mina morföräldrar speciellt ofta. Nej. Tyvärr. Så det var någonting som hände där efter giftermålet. De kanske inte var imponerade av hans bakgrund som lägerfång eller någonting sånt där. Det kanske inte är den bästa referensen. Det var tvärtom. Det var nog min far som inte var förtjust i dem. Jasså. Varför? Jaha. Det hände någonting där. Det har jag faktiskt aldrig fått reda på, men att han inte gillar dem. Så de bröt kontakten ett tag? Ja, uppenbarligen. Men hade ni kontakt sen när ni barn föddes? Och sådär? Ibland så åkte vi då till Israel med min mamma och då fick jag ju besöka dem. Pappa följde inte med? Inte alltid.
Han följde oftast med, men ja. I vissa tillfällen följde han inte med, och då besökte vi mina morföräldrar. Men bara när han inte var med alltså? Ja. Ja. Det gick för sig då. Ja, men han var inte, han grävde aldrig ner stridsyxan kan man säga. Nej, ända tills hans dödsdagar ville han inte veta av dem. Alltså. Oj. Mm, det var rätt illa faktiskt. Ja. Av någon anledning har jag inte fått reda på varför. Och hur tog mamma det? Blev inte det svårt för henne? Det är ju hennes föräldrar. Det. Absolut. Det är klart det blev det. Hon var ju ledsen för det också. Ja, ja. Och så fort det bråkades mellan de två så tog hon alltid upp det där med föräldrarna. Då blev hon ju ledsen såklart. Så att, det blev ett tillhygge. Men läkte den konflikten någon gång mellan mamma och pappa, om vi bortser från hennes föräldrar? Eller var det hela tiden liksom ett tema? Det var bara när de bråkade, han tog upp det, annars så pratade han inte om det alls. Nej, men just när han bråkade, då använde han sig. Och jag, i och med det är de äldre morföräldrarna jag har, eller då, ja, du hade ju inga andra. Nej, nej, jag vill ju jättegärna träffa dem ju såklart. Ja, jag tyckte det var jobbigt också. Ja. Mm. Försvarar du dem inför pappa någon gång? Nej, jag blandar mig faktiskt aldrig i deras bråk, det gjorde jag inte. Nej. Det gör man inte, man är ju inte, alltså man är inte så gammal. Man är åskådare som barn oftast, det är riktigt. Ja, ja. Men hade de ett bra, vad ska vi säga, ett bra äktenskap på det stora hela, dina föräldrar, som du uppfattade då? Eller var det mycket stök och bök och bråk och höga röster? Det var rätt så stor åldersskillnad mellan dem. Det är ju drygt 20 år. Så att, alltså jag vet inte, jag kommer inte ihåg så mycket av det där. Men jag minns ju att de bråkar hyfsat mycket faktiskt. Mm. Hon kanske hade en lite mer ungdomlig syn på saker och ting, medans han var ju lite gammalmodig och sådär. Ja. Det var ju den uppfattningen jag fick av vad Var han auktoritär pappa i förhållande till dig och dina syskon? Nej, det tycker jag verkligen inte. Inte? Nej, det var han inte. Nej, så där var han inte gammaldags? Nej, det var faktiskt den enda gången han inte var gammaldags. Ja, men det låter fint. Ja, men ibland så, till exempel när min syster, hon då fick sin första menstruation och sådär, då kunde det vara att liksom att nej, det får mamma ta hand om, för blod är smutsigt, va? Det kunde man inte. Nej. Och då märkte man kanske att det var lite gammalmodigt. Eller, ja. Man är ju själv uppväxt med att man pratar om det väldigt snarast i skolan. Att ja, det var så här, det här sexuella och allt det här. Va? Ja. Det fick man ju reda på rätt så snabbt i skolan. Ju. Men inte från pappa. Men inte från pappa. Men på vilket sätt var han, när du säger att han var absolut inte auktoritär, hur var han då? Han var väldigt givmild och han var inte alls, han Jag var inte världens snällaste, så jag kunde få aga. Vänta lite. Du var inte jaha. Nej, jag har ingen gloria. Är det här barnets perspektiv du nu ger uttryck för när du säger så? Ja. Det är väl ett föräldraperspektiv. Jag var inte världens snäll. Vad var det de la dig till last? Berätta. Det kunde vara olika saker. Jag fick för mig att jag skulle röka cigaretter till exempel. Jag hittade fimpar ute på gatan i Danmark då. Ja. Så rökte jag det och det fick min pappa reda på. Då agade han mig faktiskt. Och tyckte, så att, med handen eller med? Ja, med handen. Och det blev oftast på skinkorna. Han slog mig hårt. Alltså. Och det gjorde ont. Oj, oj, oj. Ja, det var inget roligt. Men, nej. Men det är ju en auktoritär uppfostran. Ja, hela idén med att uppfostra är ju rätt så auktoritärt kan man säga. Men det är ju rätt så hårdhänt. Ja, fast från mitt perspektiv så alltså när vi pratar normalt och så här mellan varandra och han uppmanar saker och ting, så var det ju inte med, alltså han pekar ju inte med hela handen, om du förstår vad jag tänker. Det var mer så jag tänkte med allt det här liksom. Men när det gäller aga och sånt, så många gånger så är ju barn, eller inklusive jag själv då, när de hittar på saker som inte ses som speciellt milt. Ja. Det är då agan kom. Mm. Ja.
Vad kan du säga några fler gånger du fick stryk? Ja, det var ju bland annat när, detta har jag faktiskt inte berättat någonstans faktiskt, men jag eldade upp lite saker i buskarna. Ja, som man Där gör. brandkåren faktiskt kom också. Ja. Det spred sig alltså. Ja, nej, inte spred sig, men det rök Nej, rejält, va? det rök. Och ja, och då blev jag också agad faktiskt. Ja. Det är de två tillfällen jag kommer ihåg att jag blev agad. Ja. Ja. Men blev du arg på pappa då eller tänkte du så här, men han har suttit i Auschwitz, Ja, det får man. jag blev livrädd alltså. Du blev livrädd för honom. Ja. Vid de tillfällena då vi vet när han ser rött där, va? Då Ja, blev jag livrädd alltså. då blev du livrädd. Han hade stora nävar också, va? Det är Ja, tungt och riktigt så han var tungt. stark kille, ja. Ja, Ha, det tog hat, hårt när han väl smög. ja, hatar honom då? Nej, Inte så. inte just precis då. Det hatar man inte, utan man är bara Nej, livrädd och vill bara då komma är du undan. livrädd. Men kom det senare, någon slags, vad ska vi kalla det för, hämndbegär eller du ville ha en upprättelse eller du ville på något sätt Nej, jag har få aldrig rätt? jag kan säga så här, den enda gången jag inte pratade med min far en längre period, det var jag är lite blyg av mig så här, va. Det Men märks inte. när jag var 18 ungefär Ja. och det aldrig kom några tjejer hem till oss, då undrar han faktiskt om jag var homosexuell, och då kan jag säga, då pratade jag inte med honom på några dagar alltså. Frågan det. Ja, det gjorde han. Använde han det ordet eller använde han något annat? Nej, han frågade om Homosexuell. jag var homosexuell alltså. För att det inte var några tjejer och så. Ja. Och Det det kränkte dig. gjorde han. Det gjorde faktiskt. Det tyckte inte Tog om han. han upp det sen och bad om ursäkt eller? Bad han om ursäkt någon gång för dumma saker han gjorde eller sa? Nej. Det ingick inte i vokabulären. Nej, det gjorde han Det inte. gjorde det ju inte så ofta i den generationen för all del. Nej. Men okej. Okay. Men första gången det kom hem en tjej då, knöt du an till vad han hade sagt då och så pekade och så där. Där fick du. Nej, däremot så han blev ju exalterad. Han ville ju gärna gå in och börja prata med oss, både min tjej då och mig. Han Ja. ville bjuda på både, ja, vad heter det, saft och kakor och allt möjligt. Jaha, ja. Så han uppmuntrade det såklart. Ja, vad Det tyckte du kändes så om i det alla fall. då? Ja. Kändes Det var det? pinsamt, det Det var var pinsamt, det. ja. Varför Ja, det tror kan du jag han själv gjorde det? tänka. Ja. Jag skulle bli alldeles skitsnö, tror jag det. Jag har aldrig varit med om det, men varför tror du han gjorde så? Alltså jag vet inte. Han blev väl glad att jag inte var homo, kanske. Jag vet inte. Nej, det skulle firas. Hur var hans syn på judinna kontra icke-judinna? Spelade det någon roll för honom? Han Eller ville ju gärna att jag skulle gifta mig med judinna. Det ville han. det vill han. Ja, Det var men viktigt. ja, emellanåt, framförallt när jag började komma upp. Säg så här, hela min uppväxt har han inte förklarat för mig mer än att vi är judar. Ja. Men inte det här med att vi ska gå till synagogan och allt det här. Nej, Inget sånt alls. inga ljus som man tände på Nej, fredagen. ingenting alls. Vi firar inte ens Pesach, ingen Nej, Hanukkah, ingenting. nej, nej. Utan ungefär, vi firar till och med jul alltså. Det Ja, var ju lite anmärkningsvärt. det var ju anmärkningsvärt. Ja, jag har faktiskt fått reda på varför. Det Nämligen. var, och det var för att han ville inte att jag skulle skilja mig från mängden. Nej. Så det han råkade ut för ville han inte att jag skulle råka ut för. Nej, han ville inte Att du han skulle ville att jag sticka skulle upp. vara som alla andra Ja, skandinaver, och ja. därför firade vi jul alltså. Ja. Kan jag tycka är lite udda. Men Men det är inte ovanligt, hörru, med inte. den erfarenheten. Nej, man vill inte sticka ut. Nej. Relativt vanlig reaktion. Inte alltid givetvis, men relativt vanlig. Jag tycker den går att förstå till en del, men ja. Det är svårt att värdera andras livsval. Men okej, du Ja, tycker det är absolut. udda. Du tycker det är udda. Ja, det gör jag faktiskt. Hade Jag du tänkte. velat lära dig mer om det judiska? Hade det spelat någon roll? Jag fick ju en abrupt tankeställare när jag fyllde 12. Det Ja. var strax innan jag fyllde, eller strax innan, ska vi säga här, det var
sommaren innan jag skulle konfirmeras. Alltså ja, när du fyllde 13 alltså. Strax innan jag fyllde 13, ja. Ja. Då sa han att vi ska gå till synagogan från och med nu. Varje lördag. Okej. Och då tänkte jag, varför då? Ja, varför då? Och då sa han att ja, du ska ju göra en bar mitzvah, så att vi måste gå dit varje helg nu. Från och med nu. Sagt och gjort, så vi... åkte till, eller ja, han körde faktiskt bilen dit, vilket även det är lite udda. Ja, ja. Vi körde bilen på lördagen då till nära synagogan, och så gick vi de sista 300 meterna då. Ja. Och där, jag förstod absolut ingenting. Nej. Han öppnade sin sidor och så, du har ju sett hur de bär ju och sådär. Ja. Och för mig var det liksom bara, vad händer? Ja. Där står man där och de bad ju i sin takt. Medan jag försökte läsa på engelska eller svenska. Ja, ja. Och jag hann ju inte fatta. Utan han rullade på oss. Ja. Så att, du vet, varje helg och sitta där och inte förstå någonting. Nej. Det var inget vidare kul. Så. Nej. Men blev det en bar mitzvah för dig? Ja, jag fick hjälp av kanton i Malmö på då, ska vi säga, 13 av detta, 70... 79 kan det vara det, 78, 79 någonstans. Det var en kantor som hjälpte mig med att sjunga den här biten jag skulle sjunga från Toran då, va? Ja. Och det funkar. Så det lärde du, okej. Okay. Ja, ja. Absolut. Men betyder det att du är omskuren också, om det är viktigt med bar mitzvah? Ja, jag hade lite problem när jag var liten, när jag föddes. Tydligen så fick jag någon gulsot eller något. Ja, vilket man kan få, ja. Ja. Och jag blev inlagd då ett litet tag på sjukhus. Ja. Ungefär när jag var en månad gammal så fick jag min Britt Milla då. Britt, ja. Ja, på sjukhuset. Ja, ja. Mm. Förmodligen var en rabbin närvarande. Ja, så de två grejerna var viktiga för pappa. Betyder det att det var viktigt att syrorna blev bat mitzvah när de var 12? Var det lika viktigt? Ja, jag vet att min äldsta syster då, Tzipora, hon fick bat mitzvah också. Det minns jag faktiskt. Ja, ja. Och då jag minns vilken rabbin också, Melchior heter han. Ja, ja, just. Eller hette han. En dansk, rätt känd dansk rabbinsläkt, var det inte det? Precis. Det står ju en hel del, där är en del böcker om just Melchior. Så att, han var hemma hos oss och sådär, så det minns jag faktiskt. Ja. Men jag förstår inte vad det innebar och varför. Nej. Och det var det jag frågade dig om du hade velat. Pappa pratade ingenting om det judiska. Vad sa du, julgran, hade ni det? Ja, faktiskt. Men åt ni skinka också? Var ni så svenska? Danska. Ja, förlåt. Var ni så danska? Ja. Ja, det var nog fläskstek också. Ja, ja. Fläskstek då med de här svålarna och det där. Ja, så det var hela programmet. Hela paketet. Ja. Ja, ja. Men hade du velat, det är kanske en svår fråga, och som barn går man väl inte omkring och vill det ena eller andra, men hade du velat känna dig mer judisk eller lära dig mer om det judiska? Alltså, det där är en svår fråga. Jag, med tanke på att jag inte har blivit uppväxt med judendomen, så det kändes ju lite udda att få reda på det vid 12 års ålder. Att nu är det dags, va? Nu är det varje helg. Och ni snackar inte om det i förväg. Han frågar inte vad du vill. Han bara pang på rödbetan. Ja, det blev väldigt... Men om det var viktigt för honom med en... judisk flickvän för dig, hur blev det då? Höll du till hans önskemål eller? Nej, inte alls. Nej, inte alls. Nej. Och hur tog han det? Förlåt? Hur tog han det? Han dog 87, så jag hade inte mer än, jag hade inte dejtat speciellt länge. Jag var 20 år gammal när han dog. Ja, så att, jag var ju 18 när jag tog upp min första tjej då till mitt rum. Så att, innan dess var det ju... Han försökte få in att jag skulle gå till judiska församlingen och umgås med judiska ungdomar. Ja, det är klart. Ja, men för utöver det så fanns det inga sådana här så, nu vill jag att du ska så, utan mer att vill du åka till en kibbutz så kan du få göra det. Ja, just det. Timmar efter gymnasiet och tänkte, ja, varför inte? Så jag åkte faktiskt iväg till Israel. Det gjorde det. Internatskola blev det. Ja. Det var tydligen för sent. Så du lärde dig hebreiska då?
med andra ord. Ja, redan 25 flyttade vi från Danmark. Jag kan ju berätta också att han mådde ju speciellt bra psykiskt då. Så 1975 trodde han att han skulle få bättre hjälp med psykhjälpen i Israel. Så vi åkte till Israel 75. Vi flyttade alltså. På grund av det? Ja. Och han fått reda på efterhand. Ja. Och vad var det för hjälp? För mig varför vi åkte till Israel. Nej, det sa han inte. Nej. Så mellan 75 och 77 bodde vi i Israel. Hela familjen? Ja. Vi bodde i Rehovot då. Rehovot. En stad som är ungefär, jag kan vara 25, någonstans mellan 25 och 30 kilometer söderut gentemot Tel Aviv då. Ja, just det. Men vad hade han fått för någon hjälp i Danmark? Vet du det? Nej, faktiskt inte. Jag har inte lyckats få tag i psykpapperna därifrån, från deras arkiv. Nej, du vet ingenting om mediciner eller ingenting, vad heter det, sådana här elchocker eller inga sådana. Nej, det, jag har inte. Men, han stod under behandling i Köpenhamn. I Danmark. Ja, i Danmark. Troligtvis, ja. Men, och han var inte nöjd med det. Och vad fick han för hjälp i Israel? Den var inte bra den heller. Han var inte nöjd med den. Den var inte heller bra. Nej. Och vad var det som felades? Det vet jag inte. Jag var inte insatt. Jag visste inte ens att jag visste inte ens att han besökte en psykiater överhuvudtaget. Nej. Eller att han var ansökte psykhjälp. Nej. Det hade jag faktiskt ingen aning om. Vad tror du så här i efterhand? Vad var hans problem? Var det ett trauma? Det var på nätterna. Alltså. Han fick ingen sömn. Alltså han kunde inte sova. Nej, han kunde inte sova. Tankarna satte igång och snurrade helt enkelt. Och det gick inte att få något stopp på det. Jag bara tycker det blev jättekonstigt. Eftersom man i efterhand får reda på att han sökte psykhjälp under nätterna. I Malmö faktiskt, när vi flyttade tillbaka igen 77. Han gick akut alltså nattetid när han inte kunde sova? Ja. Oj, hur ofta händer det då? 2-3 gånger i veckan ungefär. Wow. Och jag, med facit i hand, jag kommer ihåg att han alltid var trött. Alltid. Verkar rimligt. När han kom hem. Förlåt. Ja, verkar rimligt så. Ja. Jag kan säga så här, när han slutade sitt jobb då i sin skomakare som han hade i Malmö. När han kom hem på kvällarna så han bara sätta sig vid soffan och skulle titta på nyheterna och så somnade han direkt. Ja. Det tog inte många minuter sen snackade han och allting. Men hur fick du reda på det här med att han nattetid sökte hjälp, akut hjälp? Det var faktiskt när jag sökte efter papper på Riksarkivet uppe i Stockholm. Ja. Då fick jag en massa papper på hur han hade mått. Ja. Och även i Stadsarkivet här i Malmö fick vi då en massa papper från psyket då. Mm. Var det någonting som var en överraskning för dig, förutom det här att han sökte hjälp nattetid, för det kanske du inte kände till, men hade du bilden klart för det, tyckte du, eller var det mycket som var nytt? Av det han berättade på psyket, menar du? Ja, de papprarna du har grävt fram. Jag har inte sett dem själv, det är faktiskt bara min systerson som det var han som han har lagt beslag på dem. Ja. Av det jag fick reda på av min systerson så var det väldigt, alltså hur ska jag förklara det, det var mycket, han berättade om sina mardrömmar och det var mycket döden och att han hade varit partisan och han hade dödat en massa och sådär, vilket inte stämmer överens riktigt med det vi har fått reda på av arkiven. Men det kanske stämde med hans drömmar. Ja. Så kan det jag kan tänka mig att han ville liksom uttrycka kanske att han ville hämnas på något sätt. Jag vet inte. Jag har ett hämndbegär. Varför gjorde jag ingenting? Varför söker jag bara? Det är ju vanligt också att man känner dåligt samvete. Varför överlevde just jag? Och på samma sätt kan man ju som barn känna dåligt samvete. För att hans föräldrar har haft det så jävligt. Hur är det för dig? Har du dåligt samvete? Jag har en katt som kommer på besök här. Bjud in honom.
Men han kommer nog självmått. Ja, kanske. Ja, katter gör som de vill. Det är klart, jag hade ju velat hjälpa honom lite mer med psyket, va? Men du vet, jag... Han berättade, ja, nu tittar han fram. Det var ju svårt att veta, eftersom han inte berättade för mig vad som var fel. Nej. Så är det ju lite svårt att veta vad jag ska göra åt saken. Men det är klart, hade jag bara fått reda på varför han mådde så dåligt, så hade det varit lättare för mig att kunna trösta honom också, kanske. Ja. Att man vet ju själv om man mår dåligt, det är att man vill berätta för någon. Man får det ur världen, så att säga. Ja. Och det är ungefär så jag kan tänka mig att det var det han var ute efter när han berättade för mig. Att, alltså få det ur sig att, just det, med den här lasten. Jag kan tänka mig att det kändes som ett ok. Att han gick omkring med ett ok alltid. Alltså, i princip. Just det, ja. Mm. Och han ville försöka bli av med det där oket. Men nästa dag så satt det där igen, så att säga. Ja, precis. Nästa natt var det dags för mardrömmarna. Nästa natt, ja. Mm. Är du lik din pappa? Jag har fått höra det, att jag är väldigt lik min pappa. Nämligen, nu pratar jag kanske inte, ja, både utseendemässigt men även inre kvaliteter eller drag. Jag har nog fått många drag av honom faktiskt, kan jag tänka mig. Det här med att jag vill gärna hjälpa andra, så att säga. Ja. Ja, det är så det känns i alla fall. Mm. Jag vet att oftast på jobbet, när jag jobbar, framförallt på Arriva, när jag jobbar på Arriva på den tiden för några år tillbaka, då var det många som kom fram till mig och pratade med mig om deras problem. Ja. Det känns som att jag var mottaglig för det, jag vet inte. Ja, säkert. Du är busschaufför, va? Du sitter där framme. Men det betyder att de tar upp din tid om de börjar snacka med dig. Ja, det var mest på rasterna. Ja, och de flesta som kom fram till mig var faktiskt av muslimskt ursprung. Alltså av de olika arabländerna. Mm. Jag vet att det var en palestinier som kom fram och pratade med mig jättelänge om sina problem han hade hemma på sin gård här i Malmö faktiskt, på Rosengård. Mm. Och där är någon från... någon från Syrien också som har varit och frågat efter råd till mig då. En från Libanon också faktiskt. Ja. Berättar du då att du har bott i Israel? Jag har varit uppe. Gör det? Jag inga hemligheter? Nej. Nej. Och det funkar bra för dig? Ja, faktiskt. Ja. Jag var väldigt tydlig om att jag inte vill prata politik alls. Ingen politik och ingen religion och sådär. Nej, det brukar vara en bra väg framåt. Ja. Mm. Jag tycker det är bäst att låta bli och prata om såna saker. För att ofta så, och det kan jag göra med svenskar också, att jag hamnar i dispyter om olikheter. Men det funkar inte så bra att prata om det, framförallt på jobbet. Nej, det förstår jag. Det får du väl inte göra. Men känner du dig som jude? Idag gör jag det. Idag? Ja. Hur länge har du känt dig som jude? faktiskt sen ungefär ska vi säga här, när var det? Jag gick gymnasiet, minns jag. Och jag råkade berätta för någon att jag var av judisk härkomst. Till någon i klassen. Jag minns inte exakt vem. Nej. Några dagar senare så stod det, var det sprayat i vår hiss där hemma på Söderkulla. Hela hissen var nersprayat med hakkors och avidstjärnor. Och uppe på dörren stod det sprayat jude då. På eran dörr? Ja, vår ytterdörr. Och då gick det upp för mig. Nej, men alltså, tydligen så skar det i någons ögon att jag var av judisk härkomst. Det var där jag fick lite, jag måste ta reda på mer. Det på detta viset? Alltså. Ja. Ja. Och vem vände du till då? Då var du 18, sa du, eller någonting sånt där? Ja. 17, 18. Vem vände du till då för vägledning? Är det mamma eller det var faktiskt rabbin? Pappa. Det är pappa. Pappa var fortfarande vid liv då, ja. Ja. Och, det, jag, och kunde jag kan han inte... ge dig vägledning, tyckte du? Ja, faktiskt. Han förklarade för mig lite mer ingående vad de gjorde innan kriget och sådär. Ja. Och han pratade mycket om antisemitismen då i Polen och hur det var att leva under den perioden, strax innan kriget faktiskt. Mm.
Så det som hände där i hissen måste ha väckt en hel del känslor från honom. Alltså det, man kan ju bara undra vad han tänkte i det ögonblicket när han såg allt den här sprängningen. Mm. För det var jag som upptäckte det när jag gick in, när jag kom hem. Ja. Och berättade att de har sprayat överallt. Ja. Och han bara spärrade upp ögonen och gick ut och tittade. Vad i helvete? Ja. Han blev faktiskt jättearg. Det blev han. Ja, och rädd kanske också. Han visade inte rädsla där. Inte? Och då. Nej, inte? Nej. Han var mest förbannad. Alltså. Förbannad, ja. Ja, det var han. Och vem tog bort det här klottret? Vi gjorde det gemensamt. Vi tog du och pappa? Ja, vi tog någon lösningsmedel och tvättade bort allt. Oj. Så det gjorde ni själva? Ja. Ja. Ja, jag blev lite, jag blev chockad, för jag tänkte, alltså, vad hände där? Ja, just det. Vem gjorde detta? Det var ju det första jag tänkte, för det, ja. jag misstänkte direkt någon i klassen, alltså. Ja. Kom det fram någon gång? Nej. Nej. Jag har ju mina misstankar, såklart. Ja, okej. Okay. Men där, det blev en vattendelare för dig när det gäller din identitet, alltså? Ja, faktiskt. Så vad är du idag? Är du svensk jude eller judisk svensk? Ja, det får jag ju bli då. Ju. Ja, svensk jude. Fall. Jag är ju mer svensk, anser jag. Ja, svensk jude. Jag har ju tagit reda på en hel del mer av det som hände under kriget och innan kriget. Och så här. Ja. Jag lyssnar ju mycket på böcker. Just, så att, ja, historien. Ja, framförallt. Och jag har ju lyssnat på din podd också. Både av överlevarna då och Nakban. Ja. Och varit väldigt intressant faktiskt, måste jag säga. Ja, vad kul. Men det som känns som att jag har glömt att fråga dig någonting. Jag bollar över med min standardfråga när jag inte vet vad jag ska fråga. Är det någonting du vill lägga till? Så får du gärna göra det. Jag kan ju berätta också att innan min far träffar min mor så har jag faktiskt 4 halvsyskon också. Okay. Och den första dök upp när vi bodde i Israel 1976. Ja. Kerstin heter hon då. Ja. Hon besökte oss och vi visste inte om vem människan var. Ingen aning. Det vet jag ju nu i efterhand. Ja. Och jag träffade även ytterligare en, Olle hette han. Ja. Och han ringde på dörren när jag bodde i Söderkulla och ville prata med min pappa. Och jag tänkte, ja visst, ja, ja. Och när min pappa dog några år senare så dök de upp allihopa, alla 4 syskon. Och begravningen? Ja. Det var då jag la ihop ett och ett. Att, vad är det här för barn då? Vem är mamman och hur hänger det ihop? Ja, det kan man ju fråga sig. Jag tog faktiskt reda på det via Malmö stadsarkiv. Jag fick reda på vem alla mödrarna var till dem. Och, ja, nej. Vänta ett tag. Är det fler mödrar till de här 4 barnen? Ja, det är 3 mödrar. Ja. Det är 3 mödrar? Ja, det står alltså helsyskon också. Jaha. Vänta lite tag här. Nu måste du nog bena upp till lite bättre än vad du har gjort. Du har ju en mamma från Israel. Ja. Och nu är väl inte inblandad i de här 4? Nej, inte alls. Nej. Tack. Och sen har pappa tidigare haft 3 olika förhållanden som har resulterat i 4 barn. Ja. Vad är det som är helsyskon med det? Förlåt? Helsyskon till vem? Inte till dig väl? Nej. Nej. 2 av mina halvsyskon är helsyskon då. Då förstår jag. Ja. Det förstår jag. Samma mamma och pappa. Och samma pappa. Men... Olle då, som jag berättade om innan, som ringde på dörren. Han har då han hade en helbror då som hette Anders, men de kände inte varandra fram till vuxen ålder. De blev bortadopterade bägge två. Eller bortadopterade, de bodde i alla fall inte ihop. De träffades i vuxen ålder. Ja. Och så de är helsyskon. Och vem är deras mamma? Hon heter Lisette Jönsson heter hon. Ja, min pappa och hon hade ett förhållande då på 50-talet. Ja. Och de skulle faktiskt gifta sig också. Men av någon anledning, vilket jag faktiskt inte har fått reda på, så separeras de. Och
Och han träffar faktiskt inte de två barnen mer överhuvudtaget. Och detta ungefär 54 där någonstans separerade. Och betalar inte underhåll heller? Han visste ju om det, så att han, jag tror nog att han betalar underhåll i alla fall fram till 58 när han flyttade från Sverige. Så jag tror nog att han betalar underhåll för barnen, det gjorde han nog. Men han träffar dem inte? Nej. Anders och Olle. Och de hamnar på fosterhem. Sen är det två... Ja, inte fosterhem, men de hamnar... Nej, förlåt. De kanske blir bortadopterade, troligtvis. Okej, okej. Eller blir bortadopterade. Tillsammans med... Nej. Men sen är det två halvsyskon till dig. Ja. Med varsin mamma. Ja, och Thomas, Kerstin. Ja, och vad vet du om de mödrarna och förhållandet med din pappa? Inte mer än att han inte träffar dem överhuvudtaget. Nej. Eller, och du vet inte hur de träffades? Nej. Ligger de före i tiden jämfört med de här två? Nej, var det så att säga? Olle är äldst. Ja. Eller var äldst, han är tyvärr avliden. Ja. Sen kommer Anders, ja, som faktiskt bor här i Malmö också. Ja, med samma kvinna. Ja. Ja. Sen är det Thomas, som tyvärr också har gått bort. Han heter Stoltenberg, så jag ser lite tysk sammanhang där. Ja, eller norskt för den delen. Ja. Norges utrikesminister, vad heter väl Stoltenberg? Heter han, ja. Ja, det är kanske är tyskt, det vet jag inte. Men okej. Okay, tyska, det vet jag. Ja, okej. Okay. Och sen den sista. Och Kerstin, jag vet faktiskt inte vad hon heter i efternamn, men hon bor i Stockholm i alla fall. Mm. Och mamman, vet du något om henne? Nej, inte alls. Men den här rätt så komplicerade familje, din pappas rätt så komplicerade familjebild kan man väl kalla det för, bidrog den till hans motivation för att flytta till Israel, tror jag? Hade det någonting med sånt? Ja, han ville nog träffa en judisk kvinna. Det var nog därför han åkte dit. Det här var svenska tjejer, det var svenska icke-judiska. Det var någon tysk också. Ja, ja. Okej. Stoltenberg. Men ja. inte judinnor. Så, nej, så han åker till Israel judin. För att hitta någon. Det fanns faktiskt en liten bakgrund till varför jag berättade detta. Förutom att jag såg dem allihopa när han dog. Det var ju att när jag var liten så bråkade jag min syster rätt så ofta. Ja. Och då önskade jag att jag hade en storebror som kunde försvara mig. Ja. Så jag oftast när jag gick och la mig på nätterna eller på kvällarna så önskade jag mig en storebror. Ja. Så när min farsa dog fick jag 3 stycken. Ja, just det. Så, att, så det blev... Ja. Ja. Och har ni kontakt? Har du kontakt med någon som är i livet? Ja. Ja, både Thomas, han bytte namn till Fuchs från Stoltenberg. Ja, ja. Både Thomas Fuchs, Olle Fuchs och Anders Fuchs har jag umgåtts med. Ja. Anders Hoff heter han faktiskt inte, han heter inte Fuchs. Nej. Men några av dem kanske hade träffat din pappa någonting, eller hur blev det? Hade de någon som helst kontakt med honom, träffa honom? Ja, i vuxen ålder så träffade de faktiskt honom. Okay. Olle, han kom ju hem till oss ju, och Kerstin åkte ju till Israel. Ja, okej. Okay. Om det var Anders eller Thomas så har de visste ju att han hade en affär i en skomakeri då, ja. I Malmö, så de gick förbi rätt så ofta förbi affären för att titta där. Kommentera pappa någonting det här till dig, hur det där kunde ha blivit med alla barn och kvinnor och... Ja, han hade alltså 4 + 3, 7 barn av dem. Ja, det kändes lite som han alltså. Och med tanke på att han inte berättade så tror jag nog han skämdes lite grann utav det. Mm. Det var han var inte öppen med det i alla fall. Det var han inte. Tyvärr. Jag hade gärna velat träffa dem tidigare såklart. Du hade det? Ja, det hade jag. Framförallt bröderna. Ja, du saknade en storebror sa du. Men är det bara det som du... Eller ville du åt en större familj så att säga än vad ni... Ni var väl en rätt så liten familj som det blir när man... har förlorat så många i förintelsen, då blir man ju en liten familj. Ja, och så hade du några i Israel som inte träffas ofta. Skulle de här ha kompenserat för det, tror du? Var det du var ute efter, en större familj?
För min egen del så hade jag velat ha en större familj, för det är ju, alltså, jag vet, jag hade ju kompisar, de åkte ju iväg till sina farföräldrar, morföräldrar, och de åkte till kusiner och hit och dit. Ingenting av det hade du, nej. Nej. Eller jag, väldigt få hade jag i alla fall. Ja. Så det var ju inte speciellt kul, men Nej. att få reda på detta i efterhand har man ju försökt ju kompensera lite grann i alla fall. Så Ja, just det. Men framförallt Anders träffade har du ofta. haft dåligt samvete för farsans agerande, så att säga? Vill du kompensera för det? Eller är det bara egennytta eller egenintresse, om du förstår? Det är eget intresse. Ja, men känner du också att han skötte inte det här bra? Jag vill sköta det bättre. Jag hade nog skött det bättre, ska jag säga. Det hade jag Ja. gjort. Sen Du är det en kan vara annan snäll. sak också. Du, ja, förlåt. Ja, nej, det är en annan sak också när det gäller. Jag råkar faktiskt läsa en bok om det här med psykologi och så här. Eller Ja. kanske inte psykologi, men i alla fall det här med psyket. Det Ja. är att många överlevarens barn ärver lite av deras psyke. Framförallt det negativa. Och jag vet, mina två systrar har ju inte alltid mått bra sådär psykiskt. Nej. Och jag och Thomas, min halvbror då, han mådde inte heller bra psykiskt. Han begick självmord här i Malmö i psyket. Oj. Ja, och min syster Kerstin, halvsyster då, hon mår inte Ja. heller speciellt bra psykiskt. Nej. Jag tror nog att de har fått ärva lite av min fars psyke då, tyvärr. Ja, hur är det för dig? Och peppa, peppa, jag har nog blivit hyfsat förskonad från det där, om jag måste Ja. säga det själv. För jag har, det är klart att man har haft psykiska problem lite sådär, kanske Ja, mest att, ja. eftersom jag, med tanke på min blyghet, så hade jag Ja. problem att träffa tjejer ett tag ju. Och Ja. det är ju inte bra för ens självkänsla direkt. Nej. Så där kanske i den vevan så har man kanske inte varit sådär överdrivet, vad ska man säga, högfärdig eller direkt, Nej, men det ska man inte vara. Man ska inte vara nej, inte högfärdig, men hur ska jag Men förklara att jag var nej, inte jag fattar vad du på menar. självförtroende i alla fall. Ja, jag fattar vad du menar. Ja. Men du tycker du är förskonad när det gäller arv. Man brukar just prata om att trauman till exempel kan ju gå i arv, eller delar av ett trauma kan gå i arv, att det kan gå i arv i flera generationer. Förstår jag dig rätt som att du tycker att du är rätt så förskonad från pappas trauma? Med tanke på mina systrar, vad de har haft, deras problem, framförallt min mittsyster då, Susanne, det tycker jag verkligen. Där har jag blivit Det är förskonad. fantastiskt. Min äldsta systers dotter har ju också sökt upp psyket faktiskt. Men Och det. där har jag också fått reda på att det kan eventuellt ha gått i arv. Alltså. Den trauman du pratade om innan. Just det. Så att. Men hur lever du idag? Har du familj? Ja, jag Ja. har fru och tre barn. Och tre barn, ja. Ja, Det räckte det. med tre. Ja, verkligen. Alltså Jag verkligen. kommer ju själv från trebarnsfamilj, så att Ja, alltså det fortsätter. Men hur tänker du runt det judiska? Tänder ni något ljus eller sätter upp något mezuzot eller inte vet jag, bakar något challebröd eller något sånt där? Eller håller du borta? Du har ju en kunskap om kriget, har du berättat. Ett intresse före kriget, under kriget, efter kriget. Du funderar på de här grejerna, det är helt tydligt. Men de judiska traditionerna, det är ingenting för dig, om jag hårdrar det, eller? Nej, jag vill inte påstå att jag inte har haft traditioner, för när min far dog så firade vi faktiskt Pesach hemma hos min mamma varje år faktiskt. Och det var faktiskt hennes sätt att skapa gemenskap med hela familjen. Så att Men alla tre inte barnen. innan. Ni började med det när pappa hade dött. Och hon kom ju från Israel, så hon kanske kom hon från en religiös familj eller traditionell familj. Jag tror mer att det är en sekulär, skulle jag Jag säga. menar det kan vara så intressant. Så då började ni fira Pesach ihop. Och det var
helt uteslutet. Jag tror nog min morsa hade bekräftat det, att det var mer för att få ihop familjen. Alltså, ja, men det är ju att vi därför fick man håller träffas på. I alla fall Ja, allihopa. men visst. Det är ju därför man håller på med sådana här Ja, så det är ju konstigheter. barnbarn och alltihopa. Ja, Vi kom allihopa och åt men oss vem, mat. vem läste Haggadan då? Jag läste den på svenska faktiskt. Ja, det kan man Ja, göra. min morsa, hon tog ju en snabb version där på På hebreiska. hebreiska. Ja. Och du körde den svenska. Det är ju jättefint. Ja. Jättefint, ja. Min hebreiska är väl kanske inte den bästa. Jag pratar inte gärna hebreiska, men jag förstår ju en del av det, men min det måste du mamma göra. pratar. Va? Så att, Ja. Men hade pappa motsatt sig det här om han hade varit i livet, tror du? Det tror jag inte. Han hade nog blivit glad att se alla barnbarnen och sådär träffas. Ja. Det tror jag nog han hade tyckt var trevligt faktiskt. Och jag vet, mina barn gillar ju också att åka till min morsa när det var dags. Va? Så de såg faktiskt fram emot det. Ja. Och kunde berätta då när vi börjar närma oss mars, april, när det är dags, när det är dags. Ja. Så de gillar det Pesach. Faktiskt. Ja. Ja. Och tänker du, jag vet inte hur gamla barnen är, hur gamla är de? Den yngste numera är 20. Ja, ja. Då är det hela redan passerat. Jag tänkte nämligen fråga trickfrågan om du hade bestämt att de skulle bli bar och bat mitzvah, dina barn, på pappas vis. Men så blev Nej, det kanske inte. Det här är faktiskt lite konstigt här, för mina barn när de föddes, framförallt pågarna, ja. Då vill min hustru, som är svenska, ja. Ha en omskärelse till dem. Och då sa jag blankt nej faktiskt. Det gjorde jag. Du vill inte att dina pojkar skulle omskäras? Nej. Är de, tvilling, är de tvillingar? Nej. Nej, de är födda 3 så år du, sedan. Så du sa nej 2 gånger? Ja. Ja. Och varför? Berätta. Jag tycker, nu är det min uppfattning, det är inte... Det är det jag frågar efter. Ja, jag tycker att det här med omskära sig är förlegat faktiskt. Ja. Jag förstår traditionen, med tanke på Bibeln och allt det där. Ja. Det var ju, ja, när det nu... Ja, Guds förbund och whatever. Ja, så kan jag tänka mig att det fanns någon hygienisk grej med det där. Kanske. Man skulle omskära sig. Ja. Men idag tycker jag det är förlegat. Men din fru tryckte på för en omskärelse alltså? Ja. Intressant. Ja, faktiskt. Blev ni osams över denna? Nej, vi diskuterade denna, och sa att nej, jag tycker... Denna brutala tradition, det är ju verkligen en väldigt... Ja, det är en traumatisk upplevelse för barnet. Ja, det är inte helt igenom behagligt i alla fall. Nej. Intressant. Så hon gick på det judiska spåret, du sa nej och det blev som du ville. Och ja. Bar och Bat då, blev det några sådana? Inte heller. Nej, inte alls. Men där hade hon inte, din svenska fru hade inga synpunkter. Nej, har de blivit konfirmerade? Svenskt konfirmerade? Nej, nej, det har inte blivit heller. Nej, nej. Faktiskt. Är du religiös? Vad sa du? Nej, så ska de gifta sig i kyrkan och sådär, eller då går det ju inte. Nähä, okej. Man måste ju vara konfirmerad för att kunna gifta sig i kyrkan. Ja, det är så det funkar. Och jag har fått reda på det. Ja, men det låter logiskt. Men betraktar du dig som svensk jude, har vi redan klarat av, men är du ateist, agnostiker, religiös verkar du ju inte vara. Nej. Vad är ditt förhållande till... Jag är nog närmare ateist än en troende jude. Det kan jag bli agnostiker, då är man ju mitt emellan. Då vet man inte. Nej, vilket är det mest logiska... Så... Det är den mest logiska hållningen, tycker jag. Eftersom ja, man, vet ju, man vet ju varken det ena... Nej, det, jag ska inte påverka det. Nej, jag vill men, inte sätta namn på det. Va? Nej. Men jag är jude på mitt sätt. Va? Och, du är jude. Ja. Det är väldigt fint. Om man nu kan uttrycka sig så. Men, jo, det tycker jag. Ja. Det tycker jag efter det här samtalet, att jag förstår precis vad du menar när du säger att du är jude på ditt sätt. Mm. Det är jättefint. Ja. Jag älskar ju landet Israel och sådär, och reser mer gärna dit när jag kan och får med mig fru och sådär. Va? Mm. Men det har ju tyvärr inte blivit att jag... Mina barn vill absolut inte dit. De tycker det verkar farligt att åka dit. Så de får nog inte dit. Men de kanske till och med är kritiska till politiken där nere. Nej, politiken är ju, det har vi väl allihopa uttryckt oss, att inte det är positiva ordalag. Men de är skraja, de tycker det är otäckt.
Ja, de är lite, de blev nog lite märkta av det som hände då på tidigt 2000-tal, med alla de här självmordsbombarna och allt det här. Ja. Det har satt sina spår Vad tyvärr. man inte riktigt, och det behöver ju inte vara rationellt heller, vad man inte riktigt förstår är att det oftast ser värre ut i radio, tv och tidningar än när man är på plats, såklart. Men det är inte alltid det kan styra. Sen tror jag nog de har nog fått den svenska vinkeln av historien, Ja. just med Israel. Så att, Men skulle du det kan man vilja ju förstå. Det är ju, Ja, det kan man förstå. Skulle du vilja visa upp Israel för dem, ditt Israel? absolut. Jag hade gärna velat att de träffar släkten på Ja. Ester Malka, då min Ja. moster blir det idag. Just Eller det. fasters familj i Israel som fortfarande är vid Ja. livet faktiskt. Ja. Och de hade jag gärna velat visa upp för dem. Så där har du kusiner, va? I Israel, Ja, eller? Ja. det har jag. Du verkar vara en väldigt släktkär person. Ja, Familjekär. jag försöker i alla fall. Jag har ju kontakt med dem via Facebook, det har jag. Så att i alla fall en utav släktingarna. På min mammas sida, de flesta är ju rätt så gamla nu, de är ju till och med äldre än min mor. Ja, okej. Så att de är ju, tyvärr, de tynar ju bort en efter en. Så Det är är lite det. synd. Men, Ja, det gäller och för kusinerna på övrigt. den sidan har jag inte träffat, det är ju faktiskt på grund av min far, va? Men de har jag ju nästan inte alls träffat. Nej, han var inte släktkär. Nej, det kan jag inte säga att han var. Inte på min mors sida i alla fall. Inte med, nej. Nej, men med sin så kallade egen släkt, i den mån han hade någon kvar. Ja. Var det viktigt för honom med släkten? Jag får Nej, känsla han av att det gillade inte inte sin var syster det. alls. Han gjorde inte det. Nej, Inte henne han heller. avskydde henne faktiskt. Oj. Ja, och det har med gettot att göra. Och Hon var vad ju låg... äldsta syskonet som Ja. överlevde. Ja. Det var hon som fick hand om alla de få tillgångarna de hade, vilket inte var speciellt mycket. Nej. Det hade hon hand om, och du vet, i hungern och sådär, då tänker man ju inte Ja. på allas bästa alltid. Så att han vill Nej. ju ha mer mat såklart. Ja. Och hon sa blankt nej, du kommer inte få mer mat. Du får din beskärda del, inte en smula mer. Och han hatar henne på grund av det alltså, Och har han berättat för mig. till sina döddagar alltså, från 1942. Och Ja. när dör pappa? 1900... 87 då, Ja. 10 februari 87. Ja, Så det är snart dags för. det är 45 år alltså. Mm. Det släppte aldrig. Mm. Men de pratades vid. Jag har varit och besökt henne, visst har Med vi det. pappa? Ja. Ja. Vi besökte henne i Israel. Ja. Jag kommer inte ihåg vilken stad det var, Nej. men jag har besökt henne, Men faktiskt. han förlät aldrig henne. Han Nej. var oförsonlig, pappa. Japp. Ja. Jag vet inte. Alltså, av det han har berättat för mig har jag faktiskt förståelse för både hans reaktion och hennes, Ja. såklart. Hon Ja. ville ju att de skulle överleva så länge som Ja. möjligt. Ja, du ser båda sidorna. Ja, det gör jag faktiskt. Men han släppte inte det Nej, någonsin. han släppte det aldrig, och jag tänker på hans psykiska problem. Det kanske hänger ihop att han var så. Så kan det vara. Han var ju inte bara hård mot andra, han var ju hård mot sig själv givetvis. Ja, det var han. Det var ju det han var. Och han förlät aldrig Polen heller. Han Nej. vägrar prata polska. Han ville Ja. aldrig besöka Polen och Han var en sådär. Så det är oförsonlig ju. person som inte orkade med den där oförsonligheten, så han det kom ut liksom Väldigt natten. långsint. Väldigt, Ja, väldigt väldigt långsint långsint. alltså. Ja. Jo, men människor kan vara långsinta och orka med det, men han hade ju en annan sida också, och det var väl den som visade sig nattetid. Kanske hans Ja, lite mer precis. mjuka sida, eller vad vi ska säga. Men verkligen. Eller trasiga. Så Jag kan det. berätta om en incident som hände. Jag hade gått ut gymnasiet och det var strax innan militären när jag började lära mig. Han ville att jag skulle ta över affären. Så jag satt i hans skomakeri och så kom det in en polack och sådär, och ville ha sina skor lagade. Ja. Så de började prata. Han frågade var kommer du ifrån, och sa min Ja. pappa jag är från Polen. Och så de började Ja. prata polska med varandra. Ja. Rätt vad det är så säger han på svenska faktiskt, den där jävla Jaruzelski, det går åt helvete med Ja. Polen. Han måste vara Ja. jude alltså.
Aha, säger kunden säger det alltså. Yeah. Beskyller Jaruzelski och dåvarande ledaren för att vara jude. Ja, yeah. Och min farsa han blev skogstokig. Ja, det förstår jag. Han tog upp hammaren och sa, säg det där en gång till, jag ska döda dig din jävel. Så han till honom liksom, vet jag, vad fan är det som händer? Ja. Så det kändes lite traumatiskt, han jagade ut honom, ja, i alla fall. Ja, i strumporna, ja, ja. Och allting liksom, bara rätt ut, jagade han. Med en hammare. Jag ska döda dig. Så. Ja. Nej, det var ingen rolig upplevelse. Jag kan ju skratta åt det idag, va? Men, ja, det men var inte då. Nej. Nej, det kändes väldigt obehagligt, kan jag säga det. Där liksom, verkligen fick jag se hur han hatar polacker, alltså på det sättet. Mm. Han berättar ofta för mig också att alla polacker är antisemiter. Ja. Det är ju hans sanning, va? Och det kan man ju också förstå. Va? Han är ändå... Och delvis sant, såklart. Det finns ju, ju många exempel som ger honom rätt, tyvärr. Men inte alla, givetvis. Han såg inte människan alltså bakom det där. Nej. Det var etiketter. Förlåt, jag bröt dig. Han berättar. Han berättar för mig bland annat när han åkte från Lodz gettot till Auschwitz att de kunde stå utanför tåget och skratta och tycka det var jättebra. Äntligen blev vi av med judesvinen. Och allt sånt där. Och det är ju hans sanning och det är därför han har inte tyckt om polacker. Va? Nej. Och jag har faktiskt full förståelse för det där, för det kan ju inte vara speciellt angenämt eller kul. Det kan man inte säga. Han fallit inte i sin utsatta situation, men var i en vagn på det viset. Men var han tillbaka till Polen någon gång? Nej, han har aldrig varit. Han har inte satt sin fot i Polen sedan han åkte mer eller mindre från Auschwitz till Braunschweig i Tyskland. Han har inte satt sin fot där en enda gång. Ja, det kan man väl säga hyfsat stort hat, va? Verkligen. Ja. Jag vet inte vad man ska säga, för jag tänker på det också som ett självhat, det kanske är ett felaktigt och lite för starkt ord, men jag gissar att det är någonting som man också vänder inåt mot sig själv, inte bara utåt. Och den som, framförallt den som har lidit mest av den här hållningen, det är ju han själv och hans familj, du och dina syskon. Polen har inte lidit så mycket av det, om du förstår vad jag menar. Men det blir en väldigt ett högt pris att betala. Jag kan förstå det där hatet. Min pappa som flydde från Tyskland, Han köpte en Mercedes-Benz 1959 och en del av hans kompisar var helt frågan inför det. Hur kan du köpa en tysk bil? Jo, det kunde pappa förklara. Det var den finaste bilen han hade råd med. Den skulle han ha. Det var viktigare för honom, för han tittade framåt. Men om man väldigt mycket tittar bakåt, då kanske det blir väldigt svårt. Ja, nu när du sa tysk bil, min farsa hade faktiskt också en tysk bil, framförallt när vi flyttade från Israel, han hade en tysk bil. Ja. Om vilken modell det var, det minns jag inte. Nej. Den var gul däremot. Ja, snyggt. Och byggd i Brasilien, utan det vet jag inte, men där stod Volkswagen på den just. Ja, det var ju en Folka. Ja. Men han kanske hatade polackerna mer än tyskarna, det är svårt att veta kanske. Ja, det så kan det ju faktiskt vara. Men det roliga är det här med det som hände under kriget. Många har ju stämplat att det var, alltså allt det hemska hände ju i Polen. Att just det är polackernas fel det där. Det är inte, utan det är ju faktiskt tyskarnas fel. Ja, det kan man, det man, kan inte, man kan inte hoppa över det ledet i historien, då blir det rätt så obegripligt. Alltså. Ja, alltså jag förstår ju polackernas ovilja att bli kallade för ursprungsland för det här med men alla har vi ju vår del av ansvaret för den tid vi lever i. Det gäller ju även dig och mig. Man har ett ansvar. Men det ser ju inte likadant ut. Och jag menar, om någon mördar med någon i lägenheten bredvid här, så är det, har ju inte jag samma ansvar som den som mördar. Det går ju, så kan man ju inte säga. Nej, men ett ansvar kanske man har. Jag kanske borde ha hört något. Jag kanske borde ha ringt polisen. Jag kanske borde ha knackat på. Det finns ju väldigt mycket av civilkurage som man önskar att man hade vågat stå upp för, men det är man ju inte säker på. Det är väldigt lätt att sitta här och säga. Ja,
jag har också anledningen till varför jag har läst eller lyssnat på så mycket litteratur om andra världskriget. Det har ju mest varit för att jag försöker förstå hur det kunde hända. Vad har du kommit fram till? Ja, jag kan fortfarande förstå. Har du något svar? Nej, det finns inget svar. Det är omöjligt att förstå hur det kunde gå så långt. Alltså. Ja, och framförallt det här judehatet. Jag menar, jag förstår att vi är lite udda sådär. Framförallt utseende, om vi tänker på de ortodoxa i alla fall. Du kanske är det, jag är det inte. Ja, men, nej, alltså, men det är klart udda, alla människor är udda, herregud. Det kan ju inte vara en förklaring till något att man ska ta livet av 6 miljoner. Jag de ser så udda ut. Ja, men det finns, jag säger som det går inte. Men man försöker. Man försöker. Jag har ju öppet, jag har faktiskt slutat med det, men innan i alla fall kritiserar jag öppet svenskarnas hållning under andra världskriget. Och jag har blivit kritiserad för det. Men jag har slutat med det nu, att öppet kritisera på det sättet. Det var framförallt Tage Erlander och den ställningen han satte sig, eller framförallt före kriget. Varför de stängde alla sina gränser när människor ville fly bland annat. Och även efter kriget. Då var det nästan mer eller mindre stängd gränser. Men var i vilket forum har du gjort det här? Ja, jag vet inte om det var det bästa, va? Men det gjorde jag på Facebook. Ah, ja. Och det fick mycket mothugg? Ja. Och av antisemitisk karaktär? Eller? Nej, faktiskt inte. Det var mer av de som är inbitna socialdemokrater. Ja, okej. Okay. Att det är vår landsfader, hur kan du kritisera honom för det? Det är därför vi har det samhället vi har idag. Jag sa, jag kritiserar inte allt han har gjort, utan mer hans hållning där och då. Så att, nej, men inte Per Albin alltså, utan Tage Erlander. Var det Per Albin kanske? Under kriget var det Per Albin. Det var det, okej. Kanske var därför vi fick kritik. Ja. Ja. Men det spelar inte, jag förstår vad du menar. Nej, jag är helt på din linje. Det finns ju oerhört mycket vi inte har gjort upp med och som man borde göra upp med. Men när man, det är ett stickspår för vårt samtal idag, men det, vi kan ta det. När vi kanske kritiserar, och en del människor är till och med föraktfulla över den svenska neutralitetslinjen. Mm. Då var det en kompis till mig som sa att du bor för att det var feg och sådär. Ja, den var ju delvis feg. Ja. Men tack vare den här neutralitetslinjen så slapp vi ifrån kriget. Och vi slapp ifrån att bli ockuperade. Mm. Och om Sverige hade blivit ockuperade, då hade du och alla andra judar gått samma öde till möte som de norska judarna. Det vill säga hamnat i Auschwitz. Och det är väldigt sant. Man kan tycka det är cyniskt, man kan tycka det var, men det är realpolitik, va? Och det är inte oviktigt heller. Så att det är svårt att väga, tycker jag, det ena mot det andra. Man vill gärna vara heroisk och sådär, men om man nu skulle ha varit väldigt tuff, ja, då kanske det hade slutat med en ockupation, och det hade ju verkligen varit en katastrof. Så att, nåväl, stickspår. Ja. Och de danska judarna hade inte haft någon tillflykt heller. Nej, det dessutom. Så att, ja, så där är det. Men hur kom vi in på det här? Det vet ingen jag som vet inte. Det var mer det här med... Det börjar med din fantastiska... Förstå. Ja, du börjar förstå. Det börjar med din fantastiska historia om din pappas kvinnor och barn och så vidare. Som ju kom lite oväntat här på slutet. Det var... Tackar du för det var en rätt så värdefull pusselbit till vem din pappa var. Jag tror inte det var oviktigt att det kom med. Och vill man veta mer om min far, så har jag faktiskt gjort en hemsida också om vad heter den? Han råkade ut för. Ja. Vad heter den? FUKS, alltså fux.se. Ja. Finns både på svenska och engelska. Ja, ska jag kika på det. Jag rekommenderar vi alla att titta på detta. Ska vi runda av? Det kan vi göra, absolut. Har du något du vill lägga till? Inte mer än vad jag precis gjorde, nej. Nej, precis vad jag gjorde. Då vill jag... vill du bli kallad Leon eller Lemmel? Leon kanske. Leon, ja. Ja, Leon funkar. Jag vill tacka dig, Leon, så hemskt mycket för det här samtalet, som verkligen har täckt stora geografiska, historiska och tidsmässiga skeenden
Vi har varit i Polen, vi har varit i Tyskland, vi har varit i Sverige, vi har varit i Danmark, vi har varit i Israel, vi är tillbaka. Bitvis väldigt, väldigt dramatiska berättelser. Särskilt såklart från pappas tid i gettot och i Auschwitz och så vidare. Men också mycket dramatik här på hemmaplan i modern tid. Så tack snälla för att du ville berätta. Tack själv.